Mia, hej! Hej, kan du sitta? Nej, du får inte bli så ivrig för då tippar du. Kan du sitta? Ja, du är duktig. Nej, bli inte så ivrig för då tippar du. Tjena! Släpp mammas ben. Ja, du är så duktig. Ja, du är duktig. Oj, du är stolt när du kan sitta. Släpp mammas ben. Tjena! Tjena! Kan luta dig framåt? Nej. Kan luta dig bakåt? Du tippar ju framåt. Tjena! Tjena! Är du duktig? Är du duktig? Ja. Hej. Tjena! Oj, kräks. Kräks. Oj, typiskt. Ska vi torka?